Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. Hallå och välkomna till ännu ett, vad heter det nu, League of Legends. LOL, okej. Ja, LOL med Fiskarna 98 och Skjold. Ja, ska vi berätta, du kör Ash. Ja. Pilbågehjälten. Ja, A.K.A. Legolas. Vad kör du då? Jag kör Siljan. En klocka. Ja, en urvaka. Oj. Det här, kan jag skjuta genom väggen? Så var jag tvungen att bay. Ett tips när man möter döda. Skjut dem. Så när man möter nice, de flashar allihopa. Okej, det där är bra. Så när du möter Jacek Mordbys i attacken, för då försvinner hans passiva. Ja. Vilket är en sköld som man får om man har gått, om man springer fram och tillbaka. Så, och som Yasuo ska man alltid röra sig för att få man. Du har fortfarande ingen keystone. Jag måste hjälpa dig. Okay. Men ska du vara bot eller ska jag vara top? Okej, jag kan köra top då. Okej, då springer jag. Back from the turret. Ingen är där just nu. Jaha, den är där. Okay, det är en massa motståndare där, det är två stycken. Okej, okay, så jag möter Lissin. Och för er som tittar, undvikans Q. Det är som en, ja, undvikans Q, för det är, han måste träffa den, för han är ju mile. Ja, jag möter, jag har, vad heter det, Katarina och någon, vad heter det, någon, någon svärdkille. Jasso. Jasso, jasso. Jasso. Det är han som får sköld om han... Kom hit, Katarina. Aj. Åh nej. Heal. Så, vi måste ha lite mer vad behöver. Hälsa är det jag behöver. Än så länge har jag det. Akta. Skjut. Pang. Jag borde göra mer. Så. Han har 3 CS. Men den där, jag har inte glömt till hjälp nästan. Vad passar det? Ja, vänta, jag ska döda. Ja, det är bra. Kom igen nu. Jag tar den och uppgraderar den. Nej! Åh, men jag är så nära. Åh nej. Aj. Du möter 2, eller? Ja. Ja. Det är nog bra om jag möter Jasse, för om man inte vet om man ska köra mot hans här. Ganska svårt. Du måste... Du har lite öva på när det gäller sights. Ja. Du vet att så här, om en skillshot kommer, ja, så akta sig. Så gör det bra att jag kör. Så, ska vi se. Vad behöver jag nu? Sätta på, skjuta lite på där. Panga på lite pilar. Så. Pangar ut dem här. Nej, jag hade ingen mana. Behöver mer mana. Vänta, hur mycket kostar den? Nähä. Kom igen nu. Så. Så. Pang. Skjut allihop. Nej, det ska vi inte göra. Jag behöver mer. Jag behöver någonting. Ta en pil. Oh, nice. Hur mycket kostar det? Hur mycket sa jag att tier kostar det? Ah, jag rådde en chans. 750. Så. Jag går och behöver hämta lite mer hälsa. Så jag går tillbaka. Hur går det för dig? För mig går det bra. Han missar hela sitt tid och kul. Så det gäller alla känns, men försök att stå bakom minions. Då kan man akta sig för massa abilities. Ja, vad ska jag ta den där ska jag ta? Kom ihåg sen att jag kan göra så att folk, om de dör så återlivar vad som. Så det är min ult. Vad menar du? Att... Oh, nice.
Nej, sluta. Kom igen nu. Det är så djunglare som taxar, de gillar vi inte heller. Även fast jag alltid gör det. Vad vänta. Du gillar inte dig själv alltså? Nej, jag gör det. Jag lyckas inte träffa någon dubbelbarn. Jag tänker börja... Skulle kunna römma redan nu, men jag vet. Kom igen nu. Jag vet inte varför jag kör den här kärnan. Jag tror han är känd för att vara svårast att farma med en play. Men jag bara, let's play him. Nej. Ja, det där. Nu tar vi dem. Ta dem. Okej. Panga ut dem. Panga ut dem. Ja, jag är okej, okay, innan körde jag Nibble och sånt. Kramp som jag är helt okej på. Nu testar vi att köra kramp som jag är dålig på. Vilket det är typ. Fick du vara rädd? Ja, jag får den. Ah, du är kvar. Jaha, jag trodde det var du som dog, men det var det inte. Nej, det var inte. Det var den andra. Kommer inte just. Nej, jag behöver... Vad hände där? Jag sa ju det. Jag ultade dig i luften och så... Och sen gick jag och dödade han. Stay classy. Stay classy. Okej. Så, panga på den. Nej. Dead här. Okej. Ah, shit. Okej, okay, så de får massa pengar och saker. Akta den. Nu kan jag inte rädda det, fast det är lätt. Det är bra. Röd flashar. Ska vi se här. Okej, okay, så jag kommer... Jag vet inte riktigt varför jag går den här bilden, men... Jag gillar att bygga saker som stackar. Så TR så måste jag använda mina abilities, så... När den är max så kommer jag kunna... Så nu har jag fått min fulla attack. Eller superattack, snarare. Så jag går... Jag kommer inte göra särskilt mycket skada förrän jag har fått mina... Dina... Mina abilities, eller förrän jag har gått den här matchen. Ja, då... Då har väl den här matchen redan hunnit ta slut, tror jag. Nej, alltså så långt. Eller det kanske blir så i 3-3, jag vet faktiskt inte. Det märker vi. Nej, jag tar inte bara. Okej, så jag ville inte att min bomb skulle träffa han. Men den träffade han. Jag ville farma med den. Så gick det ut. Aj. Stopp. Aj! Knocked igen. Panga ner dem. Ner med dem. Så. Nu är frågan bara, vart ska jag nu någonstans? Där har vi Katarina. Tar och fortsätter attackera henne. Där. Gradera Q-attacken. Och fortsätter panga i det. Ja, ah, där är våra medspelare. Ja, jag är jättedålig. Så, nej, okej. Så jag försöker träffa dubbelbombar. Men eftersom jag inte är bra på att spela så... Ja, jag fick en, jag träffade en bomb. Kom igen nu, panga ut dem. Hallå. Så. Vi är mumispelare. Där ja. Så ja, jag fick ner den. Oh ja. Och okay, du jag fick en. Mig själv och ingenting. Och just det, och den här ultsaken, den försvinner efter ett tag. Som så det smartaste, det är typ att låta den personen vara om du möter sig. Ja, det beror på lite situationen. Det beror på så, då går jag och fyller på lite mer health potions. Men något jag tycker, som de borde ändra med Siljan, det är att om jag... För nu ser jag att min ult, den har ganska lång cooldown. Så om ingen dödar den personen som har på sig ulten, då borde det bli mindre cooldown. Det är mitt sen, för att liksom den kraften inte används eller något sånt. Ja, det är två här uppe. Kraka.
ska vi se här. Så jag ser Katarina där i busken. Oh, nice. Jag ser dig, Katarina. Nu kommer Jasper, vänta. Ja. Nej, han kommer inte. Så, kom igen nu. Bang. Oh, nice. Där har vi en. Så, panga ut dem allihop. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, nej, åh nej. Huh, jag överlevde. Gjorde du det? Ja, ah, nej. Ah. Jag kommer. Jag ser ingen ut. Så. Varför gick jag egentligen tillbaka? Jag behövde inte så mycket liv, men... Ah, ja. Eller jo, du hade jättelite liv, så det var bra värt det. Ah, ja. Det var bra att du gick bättre. Så. Ah, vad är det här, vad heter det? Master Gear är tuff. Vad sa du? Den här Master Gear är tuff. Vilken Master Gear? Spelaren som vi möter. Jaha, säg namnet på kämpen. Nej, det vet inte jag, det är därför jag säger namnet på spelaren. Jaha, jasså. Om du tar gitarr och så tar du muspekaren på hans ikon eller sån här bild. Så ser du längst ner står det jasså. Okej. Okay. Så länge man typ möter en känd spelare så är det liksom lite förvirrande att säga. Han är känd. Han kanske blir, men inte ens. Nej, så missar jag. Eller jag träffar, men jag träffar fel. Vi behöver lite hjälp här. Ja, jag kommer. Jag ska bara pusha ut min lane. Gör så. Det är också, innan du roamar ska du alltid pusha ut din lane. Okej. Okay. Så roamar betyder att man går utanför. Man går och hjälper andra. De har inte sett mig, så det här är bra, det här är bra. Okej, så jag ska stanna här och så kommer jag bait. Åh, oh, nej. Okej, så hon flashade. Ditt klock, ditt urverk gick inte så bra. Nej, men alltså hon flashade. Ja, ja. Så. Jag kommer och hjälper dig. Oj, jävlar. Det här är ju bäst. Yes! Jag jobbar, om han inte dödar mig nu så blir jag alltså. Så, är du vid liv fortfarande? Ja, det är du. Ja, ja. Okej, okay, så alltså, jag trodde inte skulle vara så starkt att göra det här, men de vet inte hur man spelar mot... ...och så gör de inte så bra, så det... Så, då pushar jag här så länge. Ja, visst. Jag tror jag får mer pengar om jag står när det händer. Jag får i alla fall inte. Så. Så. Så där någonting. Jaha, det var bara första kanonen. Du hade inte tagit någon mer. Nej, jag inte. Nej, det trodde jag. Aj. Ja, jag kommer. Ja då, det är bra. Jag gillar den här Thunderprog, Thunderlordsprog på min sista basektar. Det var nice. Så, då går jag uppåt och rensar uppe på toppen. Hur mycket har den? Den har, osch. Okej, så jag har ganska mycket kvar på min, på min, vad heter det, på min tier 268 av 750. Så long way to go. Jag blir klar för Road of Ages i alla fall. Så. Pang. Tjuff, tjuff, tjuff. Tuff och tuff. Då är de två borta. Nice. Jag står okay. 14 i tvär. Lugnt och stilla. Och så tar vi det här. Så lugnt och metodiskt. Gör vi rätt beslut. Och pangar ut de här allihop. Aha, de surrender. Ja. Det blev en kort där.
Det blev väl lite överraskande att de var så veka, om man säger det så. Det var väl jag som typ, jag räddade det en gång och så blev de, ja. Ja, i alla fall. Titta min damage, gå in på. Ja, vi får titta på det sen. Men som sagt, tryck gärna på tummen upp, lämna en kommentar och prenumerera, så syns vi i en ny League of Legends-video snart igen. Hej hej! Hej då! Hej då!